Treton, skriv med hjälp av ett prefix. Effekten är 3. Vi addar först då. Effekten är 3 multiplicerar 3 och upphöjt till 6. Dubbel, 6 watt heter det ju, effekten. Det vill säga 3 miljoner watt. Och miljoner är stort M. Så det blir 3 megawatt betyder det. Och den här också betyder miljon. Och det här betyder också har prefix mega. B, stort M måste vara litet M, blir det milliwatt. Blir det jätteliten annars. Okej, så har vi 0,005 sekund. Så har vi, det betyder 5. Om vi tar här då, så har vi multiplicerat med 1, 2, 3. 10 upphöjt till negativ 3 sekunder. 10 upphöjt till negativ 3, alltså tusendel betyder millisekund. Så 5 millisekund istället. Jag vet inte varför har jag skrivit punkt däremellan. Kanske jag kan bara ta bort den. Nej. Så 5 istället.